Hej hej och välkomna till en sprillans ny vlogg här på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm fredag på er kära tittare och bästaste vänner. I den här vloggen ska ni få ta och följa med mig under en helg egentligen. Jag ska ta och berätta för er vad jag gör under en helg. Och det här är då alltså i princip en helt normal helg, så att säga. Men innan vi tar och kör igång med det så ska jag ta och dela ut dagens shoutout. Och dagens shoutout går till Alvin Valdemark som skrev bland annat så här på en av mina videor tidigare. Du kanske inte gör det längre, men det skulle vara kul med en shoutout. Har aldrig fått det förut. Naturligtvis, Alvin Valdemark, ska du få en shoutout i den här vloggen. Länk till Alvin Valdemarks kanal finns i beskrivningen. Man får väldigt, väldigt gärna ta och kika in vad Alvin Valdemark sysslar med på sin kanal. Och också väldigt gärna prenumerera ifall man gillar det man ser. Och ifall du som tittar känner att du skulle vilja ha en shoutout så får du väldigt, väldigt gärna skriva det i kommentarerna. Så kan jag garanterat ge dig en shoutout i en kommande vlogg. Observera dock att jag bara delar ut shoutouts i vloggar. Och orsaken till det så är att mina vloggar når flest tittare. Alltså det är flest tittare som tittar på mina vloggar. Fler tittare än vad som tittar på mina gamingvideor. Därför delar jag ut shoutouts i vloggar. Men okej, alltså i den här vloggen så ska ni få ta och följa med mig under en helg. Och alltså just nu när den här videon spelas in så är det fredag eftermiddag. Och klockan den är ungefär 25 minuter före 6. Och ja, alltså ni kommer egentligen att få följa med mig då som sagt hela vägen fram tills söndag kväll när helgen tar slut. Och det kommer att bli lite hoppande framåt i tiden. Ja, som sagt, jag kommer att berätta vad jag ska ta och hitta på. Så att nu så ska jag faktiskt ta och ringa och prata med mamma alldeles strax. Sedan efter det ska jag faktiskt ta och äta middag. Och ja, kvällens middag så är faktiskt kycklingfilé, potatis och kycklingfilé, som jag gjorde i onsdags. Och då blev det alltså 3 portioner, så att det blev en portion för onsdagen, en portion för torsdagen och sedan också en portion för idag som är fredag. Vilket alltså innebär att vi måste ställa oss till och laga någonting att äta tills imorgon. Men det blir ett problem för morgondagen. Så potatis och kycklingfilé blir det alltså att äta idag och ja, efter att vi har ätit så ska jag också ta och prata med min vän på Skype. Och då jag säger min vän så menar jag alltså inte Pontus eller Peaceful Simon. För att då hade jag sagt dem vid namn. Men det är alltså den vän som gärna vill förbli anonym. Och som inte vill synas med sitt namn på min YouTube-kanal. Så honom kommer jag att prata med ikväll också via Skype. Och sedan efter det så ska jag ta och titta på TV. För att det brukar jag göra fredagskvällen ut. Och då blir det bland annat lite På spåret. Det blir lite Carina Bergfeldt. Det blir The North Water. Och så blir det också The Graham Norton Show. Och så i princip ser min fredagskväll ut. Jag kan också passa på att säga kära tittare ifall ni tycker att den här videon ser annorlunda ut på något sätt. Så spelar jag alltså in den här videon med min... Jag spelar in den här videon faktiskt med min telefon. För att... ja, jag har fortfarande inte tömt min kamera på bilder och material. Så därför spelar jag in den här vloggen med min mobiltelefon istället helt enkelt. För att den har bättre kvalitet än min laptops kamera. För att jag märkte att det laggade lite när jag spelade in matvloggen som kom upp i februari månad. Så att, ja som sagt, det var lite om vad som kommer att hända idag. Det är lite oklart om jag kommer att filma mera från fredagen. Men ifall vi inte gör det så vill jag passa på att säga att då ses vi när det är lördag helt enkelt. Så vi ses på lördag morgon i så fall, ifall vi inte träffas mera nu under fredagskvällen. Men nu ska jag ta och fortsätta med programmet och så ses vi sedan som sagt senast på lördag morgon. Så att ja, vi ses strax, så hej så länge. God morgon kära tittare. Det är lördag förmiddag och klockan är 25 minuter över 10. Jag har precis vaknat nu faktiskt och ja,
Jag insåg för övrigt att jag glömde att berätta igår vad jag hade gjort innan jag började spela in. Och igår så skulle jag egentligen ha haft en föreläsning, men den blev inte av på grund av att vår lärare blev sjuk. Så vi hade alltså ingen föreläsning igår. Så jag sände lite radio faktiskt igår. Och sedan så var jag också till affären och handlade. Och efter det så började jag spela in. Jag gick faktiskt och lade mig ungefär klockan 2 igår kväll. Och som sagt, jag vaknade nyss. Så ja. Eller jag har legat och dragit mig nu en liten stund faktiskt. Men nu ska jag strax börja ta och gå upp. Och så ska jag ta och borsta tänderna och så ska jag ta och göra lite frukost. Och idag så ska jag faktiskt ta och göra lite gröt. Jag ska ta och göra en sån där gröt som man bara häller vatten på. För det brukar jag äta till frukost ibland. Och sedan ska jag också ta och dricka en kopp kaffe och äta ett ägg. Efter det så ska jag ta och spela med en liten stund med Pontus och så ska jag också ta och spela en liten stund med Peaceful Simon. Och efter det så får vi se vad vi hittar på. Efter det så ska jag ta och titta in här igen helt enkelt och så ska vi ta och se vad vi hittar på efter det. Så att ja, vi ses alldeles strax. Så där ja, då är jag tillbaka igen och nu har jag spelat med Simon. Tyvärr så hade Pontus inte tid att spela idag. Han har i alla fall inte hört av sig, så det blev inget spelande med honom idag. Men jag har spelat en liten stund med Simon och så har jag faktiskt också diskat lite. Och nu är klockan ungefär 25 minuter över 5 på lördag eftermiddagen. Och jag har faktiskt också lyssnat på Energy Throwback, som har blivit lite av en lördagstradition här faktiskt. Och det är då alltså att Energy tar en tillbaka till ett specifikt år i musikhistorien. Och just den här eftermiddagen så var året 2001, som också är året då jag föddes. Så det var lite roligt att lyssna vilken musik som var populär just det året. Så det har jag lyssnat lite på och sedan har jag också faktiskt pratat med min moster på telefonen en stund. Och nu ska jag faktiskt ta och göra lite mat. Och ikväll så ska jag faktiskt ta och göra lite lasagnett. Och medan maten kokar så ska jag faktiskt ta och duscha också. Så ja, efter det så ska jag också ta och prata med min kompis på Skype. Och det är då som sagt samma kompis som jag pratade med igår kväll. Så det är alltså inte varken Pontus eller Simon, utan det är min kompis som vill förbli anonym. Så det ska jag ta och göra ikväll och sedan efter det ska jag faktiskt också ta och titta på den första deltävlingen av Melodifestivalen som sänds på TV ikväll, för att då är det dags att köra igång TV-kvällen. För att varje fredag och lördag kväll så brukar jag faktiskt titta på TV. Så det blir lite Melodifestivalen ikväll och sedan efter det så började det någon ny serie också. Show Trial tror jag bestämt att den hette. Och sedan så kommer det också Livet är en schlager och också en annan spännande film som jag eventuellt också ska ta och titta på. Så det är inte säkert att vi ses mera ikväll, kära tittare, men vi kommer senast i alla fall att träffas imorgon. På morgonen, alltså när jag vaknar på söndag morgon. Så att ja, det var egentligen allt som jag hade tänkt uppdatera från lördagen. Så att som sagt, lite mat nu, sedan ska jag ta och duscha och prata med min kompis på Skype och sedan också titta på TV och dricka kaffe och äta kvällsmat också naturligtvis. Så att lite sånt återstår av den här lördagen innan det är dags att gå och lägga mig. Men som sagt, vi ses igen på söndag förmiddag så att vi ses. God morgon kära tittare. Det är söndag förmiddag och klockan är ungefär 11:15. Jag vaknade ungefär 10:30 så jag har legat och chillat nu och kollat mobilen i ungefär 15 minuter. Jag brukar alltid börja dagen med att kolla de sociala medierna och se ifall det har hänt någonting där. Så det har jag gjort även idag faktiskt. Igår kväll så somnade jag ungefär, alltså jag tittade på Melodifestivalen och så tittade jag på Show Trial och så sändes också filmen Livet är en schlager och efter det så sändes också Livvakterna, en Johan Falk-film. Så det tittade jag också på. Så
Klockan blev faktiskt ungefär lite efter 3 innan jag hade slutat titta på TV. Och sedan så blev den närmare 4 innan jag var redo att gå och lägga mig. Så ja, jag somnade ganska sent igår kväll, så det har blivit ganska lite sömn idag. Eller i natt. Och därför så, ja, därför så har jag sovit länge idag istället för att ta igen det. Men okej, vad har jag för planer för denna söndag? Jag ska alldeles strax åka upp och så ska jag ta och göra lite frukost. Och idag så blir det faktiskt flingor och ett ägg och sedan också 2 koppar kaffe. Jag ska ha en ganska lugn söndag egentligen. För att efter att jag har ätit frukost sedan så klockan 1 så ska jag ta och lyssna på Energy Top 30. Som är en topplista som sänds på Svenska Energy. Och på den topplistan så listar de alltså de 30 populäraste låtarna från den gångna veckan. Och listan sänds mellan klockan 1 och 3, alltså 13 till 15 finsk tid. Så det brukar jag faktiskt ta och lyssna på och ha som söndagstradition. Ungefär exakt som Energy Throwback är min lördagstradition. Så när Energy Top 30 är slut så kommer jag att ta och uppdatera här igen och så ska vi ta och se vad vi hittar på då. Så att hej så länge. Så där ja, då är det söndag eftermiddag och nu har jag lyssnat på Energy Top 30 och på plats nummer 3 så fanns Adele med Easy On Me. På plats nummer 2 fanns Dua Lipa tillsammans med Elton John och Cold Heart. Och på första plats så fanns Ed Sheeran och Shivers. Samtidigt som jag lyssnade på Energy Top 30 så diskade jag faktiskt också. Och ja. Så nu ska jag ta och dricka en kopp kaffe och äta en smörgås faktiskt också. Och sedan efter det så ska jag faktiskt ta och göra throwbacklistan färdig tills min throwbackshow på onsdag. Eftersom jag varje onsdag sänder Throwback Top 25 på Truxim FM. Så jag ska faktiskt ta och göra veckans throwbacklista färdig nu i eftermiddag. Jag har inte börjat med den överhuvudtaget så det ska jag ta och syssla med nu den här eftermiddagen. Och ja, jag kan ju säga att årtalet, alltså inkommande vecka när den här videon spelas in, så är faktiskt 2016. Så att ja, de 25 bästa låtarna från år 2016 ska jag ta och vaska fram under den här eftermiddagen. Och sedan efter det så ska jag också eventuellt ta och göra lite. Jag har faktiskt lite läxor också att göra, så det måste jag också ta itu med nu under eftermiddagen. Egentligen så är det som inte så bråttom med dem, eftersom ja, det är som inte läxor tills imorgon måndag, utan det är som läxor tills lite senare på veckan. Men jag tänkte att det är kanske lika bra nu eftersom jag ändå är ledig, så kan jag kanske ta och göra dem färdigt nu så har jag dem undan sedan och kan ta det lite lugnare sedan under veckan. Så att lite sånt ska jag ta och göra och sedan ska jag också ta och äta mat. Det är dags att äta middag också så småningom. Och idag så blir det faktiskt att värma. Det blev 4 portioner för övrigt av lasagnetten som jag gjorde igår. Så idag ska jag ta och värma den andra portionen av det. Men ja, jag ska också sedan ta och prata med min vän på Skype. Ja, titta lite på TV också för att det är söndag och det innebär att det kommer ett nytt avsnitt av Allt för Sverige som är en serie där amerikaner kommer till Sverige för att släktforska egentligen och försöka få reda på allt om sin släkt och ja, alltså allt om sin svenska släkt då. Så att det brukar jag faktiskt titta på för det tycker jag är väldigt intressant. Så det ska jag också ta och titta på ikväll. Men jag kommer att ta och uppdatera er också i slutet av söndagen så att ja, vi ses då helt enkelt. Hej så länge! Okej, kära tittare. Nu är det söndag kväll och klockan är ungefär 25 minuter över 10. Nu har jag tittat på veckans avsnitt av Allt för Sverige och ja, gjort lite läxor också faktiskt och ätit middag och skypat med min vän också. Och jag har som sagt tittat på veckans avsnitt av Allt för Sverige. Och jag har också druckit kaffe nu och ätit kvällsmat. Så nu ska jag faktiskt så småningom ta och börja gå och lägga mig faktiskt. För att, ja, imorgon så har jag skola
redan klockan 8.30, så jag ska ta och borsta tänderna nu så att jag får ta och lägga mig, så att jag hinner sova lite i natt. För att som sagt, förra natten så blev det lite sömn på grund av att jag var uppe så länge helt enkelt och kollade på TV. Så därför ska jag ta och lägga mig nu så att jag får sova ut i natt istället. Faktiskt. Så att, ja, men då vill jag bara passa på att säga att det här var egentligen allt som jag hade tänkt göra i den här videon. Så att, ja, ifall du som tittar känner att du vill ha en shoutout får du väldigt gärna skriva det i kommentarerna. Så kan jag garanterat ge dig en shoutout i en kommande vlogg. Observera dock att jag endast delar ut shoutouts i vloggar. Och ja, sedan får ni också väldigt gärna skriva vad ni tyckte om den här vloggen. Och ifall ni vill se flera sådana här vloggar på min YouTube-kanal i framtiden. Ni får också väldigt gärna skriva vad ni skulle vilja se mig göra i framtida vloggar här på kanalen. Ifall det finns någonting speciellt som ni skulle vilja se mig hitta på. Så får ni väldigt, väldigt gärna lämna tips på det också här i kommentarerna. Så kan jag garanterat ta det i beaktande när jag planerar kommande vloggar. Okej, kära tittare. Nu ska jag ta lite helg och sedan så är jag tillbaka på YouTube igen nu på tisdag faktiskt. Och då är det den 8 mars 2022. Och på tisdag står det nu i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och återvända till vår Let's Play-värld. För att nu på tisdag så är det dags för det femte avsnittet av vår Minecraft Let's Play. Alltså min och Peaceful Simons alldeles egna Minecraft Let's Play. Så att missa inte vårt spännande Minecraft-äventyr som fortsätter alltså nu på tisdag den 8 mars. Och videon kommer upp precis som vanligt klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha nu en riktigt, riktigt skön och trevlig helg, så träffas vi på tisdag den 8 mars. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hejdå!